sitt skott och den går inte igenom, men där är kvitteringen. Och det är Elias Gåsa igen som trycker in 1-1 i den 63:e minuten. Det är Granat som kastar sig och får fram den här bollen till Gåsa igen som på måltjus. Campos, och det är farligt där borta. Och det trångt där inne med Diego Campos. Reducerar för Degerfors. Ut. Campos plockar ner och trycker dit den i nättaket. Gåsa igen med ett bra inlägg. Staffan Norrätt, ja, och utmanar. Lyfter in den här. Här borta finns Gustav Granat och också Gåsa igen. Och här är det målet för Degerfors. Löpning där ute och sen gör det väldigt bra. Det var det här vi var inne. Jambassi också, den som ska komma in. Titta här, Bossa igen. Bossa igen med inlägget. Till att spela på gamla Ullevi. Kommer Bosa igen. Campos finns på bortre. Här är Örqvist.
Bosse igen en gång till. Och är Pavlovic med huvudet.